Jag har tappat mina tänder 3 gånger. Först mjölktänder, sen en vanlig, sen löständer. Jag heter Bertil Sjöneman, jag är 57 år och har arbetat hela mitt liv med att köra lastbilar och turnébussar. Hade varit ganska bra tills jag blev sjukpensionerad 2001. Och då krympte ju både lägenheten och ekonomin. Det är bara så att det är bättre att jag hamnar då som hemlös. Eller bostadslös ska jag säga, för jag kan hyra ett rum hos en soffa som kompis. Jag är född med 1000 idéer så. Så jag har tänkt på många olika varianter att kunna bryta det här och komma ut och få pengar, men det har alltid skett sig på någonting. Och så var lösningen så jävla enkel. Faktum. Det var egentligen simpelt enkelt. Vad jag har fått ut genom alltså det faktum. Hur mycket mitt... Alltså det går att sätta ord på hur mycket det har betytt för mig. Jag får inte gråta för att jag ska gå och köpa på cigaretter. Jag får inte gråta för att jag ska komma till stan och fika. För jag kan följa med. Jag har råd med det nu. Så att man blir lite förmögen. Men det är inte det handlar om. Utan det handlar ju om att ha livskvalitet. Det viktigaste som finns. Min dröm är liksom att sitta och köra en buss. Helst en turnébuss då, för jag älskar det i livet och åka runt så. Men sen kanske köra extra på något turistbuss eller något om man inte löser. Så att, jag säger fortfarande att jag har fått ett människovärde tack vare Sälj Faktum för ditt arbete. Men jag vill också kunna sitta och köra en turistbuss och köra folk och så här. I den mån kroppen orkar. Men det är ett mellan man får ta. Kostar ligga på toppen.